people, I'm Tana International. I just want to say that human gay rights are human rights. We are just people as everyone else. I love you very much. We'll continue our fight till everyone in this world is going to be equally, and it's going to be much, much, much more funnier. Mwah. Love you, kisses. Finns här många som var med 1998 när vi gjorde första showen på Skansen? Finns det någon som var med här då? Det var också så här magiskt. Det var inte så mycket slager då. Då hade vi hade Dana med oss, kommer jag ihåg. Men annars var det med svenska artister. Och det var också så här förtrollad kväll. Det var så här magisk kväll. Och Dana var hemskt glad, kan man säga. Hon var hemskt, hemskt glad. Hon hade fått förutsätt att jag var Israels ambassadör. Och hon bara så här, oh, I didn't know you're such a handsome ambassador from Israel. Och först så nekade jag, men till sist så gick jag med på det. Okej, yes, I am the ambassador. Så här. Under de här 10 åren har Stockholm förändrats och vi har allihopa blivit bara mer och mer fantastiska. Men det har också Dana International blivit. Och därför är det ju en väldigt stor ära att åter en gång i egenskap av Israels ambassadör då, få hälsa välkommen Dana International! Giving money for love, love boys.
teva chapeau. Och med för fat en valuté i Marokko. På en jom, besked och kosher. Att låta en flytt och klå i dig och se. Olof, mister mest med min liv. Och med att bär i mig i dig. Så är vi mig i nej. Till hur och med vårt liv. Har lätt sig liv och kärle. Love you. It's love for-